Nära 100 000 döda enbart i Aceh. Vi rapporterar från en ödelagd provins i Indonesien. Statsministern reser till Thailand nästa helg. Hon söker sina föräldrar på stranden i Sri Lanka. Och en del fortsätter semestern mitt i kaoset. God kväll. Ja, förödelsen är närmast total i den hårt drabbade Aceh-provinsen i Indonesien. 94 000 människor har dödats i flodvågorna och runt 400 000 är hemlösa. Hela samhällen har spolats bort, rapporterar våra utsända från den värst drabbade staden. De har hämtat matpaket och de bor i den stad som ligger allra närmast jordbävningens epicentrum. I Mulabo på Aceh:s västkust dödades omkring 10 000 människor den ödesdigra dagen för drygt en vecka sedan. Konchong och Safrisal har haft tur. Alla familjemedlemmar har klarat sig, men några hem att gå till har de inte längre. Kalau saya lihat di depan-depan saya ada yang minta tolong, enggak bisa ada tolongan. Yang waktu saya angkat mayat ada 300 orang naik kan di atas tu. How much of the infrastructure was damaged? As I know that 80% was damaged. The reason why, because of Malabo is the harbor city, so very, very close to the city. And so that's why 80% we need to help them how to rebuild the city. Det tog flera dygn innan katastrofens följder för Malabo blev kända för omvärlden. Och med många vägar avskurna är det svårt och tidsödande att nå fram med hjälpen. Men med lastbilar och fartyg når nu ändå sändningar fram till Malabo. Mat och vatten har börjat distribueras. Mitt i detta mycket stora elände började kännas nödvändigt att fokusera på de få men dock ljuspunkter som finns. Som här, leverans i lådor av nudlar till folket i staden Malabo på Aceh:s västkust. Did you get as much as you need? Enggak. Setengah. Maksudnya karena kok semua dikasih sama kami kan enggak ada kebagian lain kan gitu. Även skolan är borta, säger Kun Chong som är 15 år gammal. Safrisal, ett år äldre, säger att i Malabo kommer hans familj inte att bo kvar. Semua sedang trauma. Ada yang sedang menangis karena banyak korban. Eh? Ada yang satu rumah keluarga lima semua ada yang meninggal, ada selamat satu. Oh, enggak menentu lagi ya gimana ya kemana. Kami sekarang cuma pasrah aja. Pasrah aja sama Allah aja lah. Kemana. Mungkin ini juga cobaan untuk bagi kami kan. I denna hårda prövning har ändå hjälpen börjat nå fram till Malabo. Men i den så svårt drabbade indonesiska Aceh-provinsen finns fortfarande många andra platser vars öden vi just nu vet väldigt lite om. USA lovar fortsatt hjälp till de katastrofdrabbade länderna i Asien, men man kommer att bedöma hjälpbehovet land för land. Det sa utrikesminister Colin Powell i Thailand idag i samband med en rundresa i det drabbade området. USA har hittills lovat motsvarande 2,3 miljarder kronor i bistånd. Världens länder slår nu rekord i att utlova pengar till katastrofområdena. Hittills har motsvarande 15 miljarder kronor utlovats. Sveriges andel är 500 miljoner kronor. Den enorma biståndsinsatsen samordnas av FN, men generalsekreteraren fruktar att många av de löften som världens ledare nu gör framför TV-kamerorna aldrig kommer att infrias. It is quite likely that at the end of the day we will not receive all of it. I think you heard about the example of the Bam earthquake in Iran. We got lots of pledges, but we did not receive all the money. Efter den stora jordbävningen i Bam i Iran kom löften om bistånd på 7,5 miljarder kronor. Idag, ett år senare, har bara en bråkdel, 119 miljoner eller 1,6% betalats ut. Världens länder lovade att hjälpa till med Afghanistans återuppbyggnad och de första två åren fick landet faktiskt det mesta av den utlovade hjälpen.
Men av förra årets löften om 30 miljarder utbetalades bara 3,5. Efter orkanen Mitch 1998 fick bland annat Honduras och Nicaragua löften om över 18 miljarder kronor i bistånd. 6 år senare har de drabbade länderna fått en fjärdedel. Man kan säga att efter CNN-effekten har avtagit så utbetalar nästan ingen det man har utlovat. De nordiska länderna är enligt FNs utvecklingsorgan UNDP bäst på att faktiskt betala ut pengar som utlovas. Och det finns ändå hopp om att fler länder ska hålla sina löften efter den här katastrofen. Det är många människor från OECD-länder, alltså rika länder, som har drabbats. Och det bäddar för att det finns ett större politiskt tryck den här gången att hålla regeringarna ansvariga. Runt om i de drabbade länderna har barn drabbats hårt. FNs barnfond, UNICEF, uppskattar att 50 000 barn har omkommit i katastrofen. Dessutom har tiotusentals blivit föräldralösa. En av dem är Sujita i Sri Lanka. 7 år gammal försöker Sujita förstå vad som hänt. Här, i en by i norra Sri Lanka, fanns hennes hem och lekplats. Havet svepte iväg allt det och tog samtidigt med sig det hon hade kvar av sin närmaste familj. Sujita befann sig i kyrkan när jättevågen med våldsam kraft förstörde hennes by. Nu hankar hon sig fram på det lilla som erbjuds. I byns skola har de överlevande och nödställda samlats. Sujitas farfar klarade livet, men förlorade sitt levebröd. Han, familjeförsörjaren, är fiskare, men nu är båten förstörd och han våndas. De vuxna sörjer och oroas över framtiden. Men Sujita har ännu inte förstått vad som hänt. Och så länge mammans och systerns kroppar inte hittas kommer Sujita fortsätta tro att hennes kära bara är borta tillfälligt och snart kommer hem igen. Här i Sverige skrev regeringen idag ner siffran över antalet bekräftat saknade till 702 svenskar. Men fortfarande saknas tillräcklig information om ytterligare omkring 1200 svenskar. Samtidigt meddelade statsministern att han reser till Thailand nästa helg och att en kriserfaren person knyts till regeringen som rådgivare. Kent Härstedt, riksdagsledamot och överlevande efter Estonia-katastrofen, anställs i regeringskansliet för att bistå oss i arbetet med katastrofens efterföljd på längre sikt. Inte minst i kontakten med anhöriga och drabbade. Vad kan du bidra med? Ja, förhoppningsvis så kan jag ge råd och stöd till regeringen på ett antal olika områden där man gick fel efter Estonia-katastrofen. Och förhoppningsvis så kan jag tillsammans med andra människor som finns i mitt nätverk hjälpa till så att vi undviker en del av de misstagen. Vilka misstag menar du? Ja, alltså det uppstod ganska snabbt stora klyftor mellan myndighetssverige och de drabbade. Statsminister Göran Persson kommer nästa helg att resa till Thailand för att bland annat diskutera vad Sverige kan göra för landet. Jag får då också tillfälle att diskutera vårt initiativ till ett förvarningssystem för att förhindra liknande händelser i framtiden. Det blir också tillfälle att framföra ett tack till Thailand och Thailands befolkning för det arbete de uträttat i samband med katastrofen. Imorgon fortsätter diskussionerna med övriga partiledare om tillsättandet av en medborgarkommission för att utreda myndigheters och ytterst regeringens agerande efter jordbävningskatastrofen.
Kan du idag se att det saknas någon krisledningsfunktion inom regeringskansliet? Det är för tidigt att säga. Jag tror nog att det arbete vi har utfört har varit professionellt och utförts med kraft under den vecka som har gått. Om det kommer igång tillräckligt tidigt, låt oss granska detta och diskutera den saken och fråga oss vad det i så fall beror på. Om det saknas någon viss funktion eller om det var omständigheterna, annandag jul, en jättelik katastrof på andra sidan jordklotet, om det är sådant som förklarar. Jag vet inte. Rikspolisstyrelsen övertog idag ansvaret för listorna över de saknade svenskarna. Listorna ska först sekretessgranskas och därefter avgörs om namnen ska offentliggöras eller inte. Beslutet meddelas i morgon. De skadade svenskar som varit kvar i Thailand längst är nu på väg hem till Sverige igen. Därmed är så gott som alla svenskar hemma. Omkring 15 000 resenärer har nu återvänt från katastrofområdena. Och det är Herculesplan som skulle landa vid midnatt med de första kistorna efter omkomna svenskar är kraftigt försenat. Den ceremoni på Arlanda där kungaparet och statsminister Göran Persson har tänkt närvara ser nu ut att bli av tidigast klockan 2 eller 3 i natt. Charterbolagen har ju avbokat sina Thailandsresor och en nation byggd kring turismen står nu inför en kris. Men det finns svenskar som väljer att fortsätta semestern trots katastrofen. Utsikten från Pacific Hotel i Caron Beach är magnifik. Och Bengaliska viken ser ofarlig ut, blank och inbjudande. Och familjen Motto har bestämt sig för att deras resplan ska fullföljas trots katastrofen. Måste ju smälta intrycken här nere också. Inte bara åka hem. Det kan vara skönt att se hur det går för folk som inte bara får med sig den här sorgliga bilden utan se att det fortfarande funkar. Här på gårdsplanen hade de byggt en swimmingpool. Och här mellan bungalowerna och receptionen som är detta huset såg vi vågen komma in. Idag är Phi Island som familjen befann sig på i princip utraderad. Och flera av de restauranger på fastlandet som inte krossades av vågen håller stängt mitt under högsäsong. Det man ser nu det är ju nästan skrämmande öde. Gatorna där det tidigare knappt gick att ta sig fram är nästan tomma. Restaurangerna är tomma. När man går omkring så kan man ibland känna sig att man är den enda turisten här. Hela strandremsan här längs Patong Beach där vi bor är sönderslagen. Men bara några 100 meter upp här har affärsrörelsen kommit igång igen. Och den mödosamma återuppbyggnaden har börjat. We die without it. The Scandinavian market in Phuket accounts for probably 60 or 70% of our high season business. So it's really a big thing for us, you know. And we're all real sorry because that's why mostly Scandinavians were lost in the wave, you know. I was pretty sad about that, yeah. Det är absolut högsäsong men nästan tomt på stränderna. 6% av Thailands BNP kommer från turismen. Och ett land där mycket är uppbyggt kring just turismen och fisket råder stiltje i båda drabbade näringarna. Nej. Tror du att svenskar kommer fortsätta att resa hit? Ja, men det kommer dröja ett tag. Det är viktigt att man får visa upp en bild av vad de åstadkommer nu också. För de är i full gång med att återställa det som går att återställa. Han känner ju av att vi har varit stressade, att vi har upplevt det som jobbigt. Men han förstår ju inte, tack och lov. Familjen Motto vill inte hem till sorgen i Sverige. Nu fortsätter istället resan upp till de thailändska bergen i norr. Då, precis som nu, på tryggt avstånd från kusten. Och det man normalt kanske då tänker på som lite väl långt ifrån havet har ju nu istället känts ganska skönt. Rykten om efterskalv och rykten om nya vågor gör att det känns tryggt att bo så pass långt ifrån, så pass högt ovanför havet. Från och med februari återupptar de svenska charterbolagen sina resor till katastrofdrabbade Phuket. Det här resmålet är ett av de viktigaste för researrangörerna under vintern.
Han är en av många svenskar som skulle ha åkt till Thailand men som aldrig kom iväg. Det blev den stora katastrofen där nere och vi fick då inte åka ner utan jag fick pengar tillbaka. Men nu så tänker researrangörerna dra igång chartertrafiken igen. Om utrikesdepartementet släpper sitt reseförbud börjar bolagen flyga till katastrofdrabbade Phuket redan nästa månad. Viljan finns att vi ska starta igen den 1 februari. Varför det? Därför att vi tror att för det första under förutsättning att någon vill åka dit så är det vårt bästa sätt. Att vi fokuserar på vår normala business. Vi hjälper thailändarna för då får de sitt dagliga levebröd. Så det är antagligen det bästa sättet vi kan stötta thailändarna. För Thailand har blivit ett av de största resmålen för svenskarna under vintern. Mätt i antal i befolkningen så är skandinaverna och svenskarna den absolut största gruppen som reser till Thailand. Vi ligger många år före tyskar och engelsmän. Och det beror på att de svenska charterbolagen var först ute i Phuket. Det här är den första resekatalogen. Den kom för 13 år sedan och då åkte 7000 svenskar. Sedan dess har chartertrafiken fullkomligt exploderat. Den här vintersäsongen räknade bolagen med att 75 000 skulle åka och lägger man till reguljärtrafiken skulle siffrorna mer än fördubblats. Och det är därför som resebolagen nu arbetar så hårt för att ta upp trafiken igen. Visst, vi hade kunnat flytta våra flygplan och flyga någon annanstans. Men vi tror att på långsiktigt så är det viktigt för oss att vara med och bidra till att Thailand fortsatt är en stor och viktig turistmål för svenskar. Har du funderat på att åka tillbaka till Thailand? Ja. Varför det? Jo, för det är så fint och vattnet är skönt och varmt och gott. Trevligt folk. Norrtäljes kyrkkista som var full med insamlade pengar till naturkatastrofens offer har tömts av tjuvar. Hur mycket pengar kistan innehöll är oklart, men mängder av människor har bidragit med pengar under den senaste veckan. Polisen har ännu inte gripit någon misstänkt för stölden. Skatteverket varnar för att många anhöriga till saknade i katastrofen kan få vänta upp till 10 år på att frågor om arv ska klaras ut. Myndigheten menar att den nuvarande lagstiftningen är gammal och man kräver en snabb lagändring. Dagens lagstiftning om hur en person död förklaras kan orsaka stora svårigheter för anhöriga till offren i katastrofen i Asien. Det menar experter på Skatteverket. Om en person inte hittas död och därmed kan identifieras kan det dröja 10 år innan personen död förklaras. Ja, det är ju naturligtvis stora problem för de anhöriga. Man kan ju inte göra någonting. Den som är försvunnen är ju fortfarande så att säga juridiskt vid liv. Änka blir inte änka förrän när dödförklaringen har skett och arvet kan inte skiftas slutligt i varje fall. Det krävs mycket stark bevisning för att någon som inte påträffat stöd ska registreras som avliden. Det räcker till exempel inte att anhöriga vet att personen varit i ett område där flodvågen sköljt in. Enligt nuvarande regler är grundprincipen att anhöriga kan ansöka hos tingsrätten om dödförklaring först efter 10 år. Skatteverket menar att dagens lagstiftning kommer innebära enorma svårigheter för många. Ja, om man inte ändrar reglerna för dödförklaring, vilket ju kanske är en möjlighet i det här läget för riksdagen att göra, så är det säkert rätt så många. Efter Estonias förlisning var situationen enklare. Då registrerades alla försvunna som avlidna redan efter en månad. Ja, Estonia var ju mycket mer avgränsat på sitt sätt. Men alla som var ombord och inte räddades, det vet man att de dog. Man kunde inte överleva där helt enkelt. Och de var samlade. Här finns det ju folk som man vet att de bodde där. Man vet att de hade kanske träffat många bekanta och man har dokumenterat att det fanns där. Men sen finns det sådana som ingen vet någonting om att de överhuvudtaget var på plats. Och vi har nu ikväll fått veta att justitiedepartementet med anledning av det som hänt nu förbereder en lagändring redan till våren. Ändringen innebär att det ska gå snabbare att dödförklara en omkommen som inte har återfunnits. Nästa vecka börjar skolorna igen efter jullovet. Men redan nu märks katastrofens konsekvenser för barnen. ST-cupen i fotboll är en av Sveriges största fotbollsturneringar för ungdomar. Men för Bo FFs 11-åriga flickspelare från Saltsjöbo utanför Stockholm
var det annorlunda idag när man spelade i Stockholmsförorten Tyresö. I laget finns inte längre Ebba som tillsammans med hela sin familj saknas sedan flodvågen slog in över Khao Lak stränder på annandag jul. Vi diskuterar det här mellan oss ledare och vi diskuterade det även med barnen på ett samlingstillfälle som vi hade i helgen. Men vi kom fram till att det här var ett bra tillfälle för barnen att träffas, speciellt nu när de inte träffas så mycket under jul- och nyårsledigheten. Liksom vi spelar för henne då. Att, vi hade en tanke att inte fortsätta, men nu spelar vi. Vi har pratat om henne och ja, att vi är väldigt ledsna för det. Hur känns det att spela den här matchen idag då? Det kommer kännas tomt utan henne. Och även om flickornas lagkamrat är saknad men inte dödförklarad så valde man idag att spela med sorgband. Vi hoppas fortfarande på att hon kan finnas välbehållna tillsammans med hennes familj då, men den här katastrofen har drabbat så många människor så att det känns som ett sätt att hedra de som har drabbats. Den första opinionsmätningen om hur ansvariga ministrar och myndigheter skött sina uppdrag i samband med katastrofen presenteras ikväll i ett extrainsatt Agenda. Lars Adaktusson, vad visar undersökningen? Ja, i den här mätningen får vi svar på frågan vad svenska folket tycker om de ansvarigas hantering av katastrofen. Vi har ställt frågor om hur statsministern, utrikesministern och regeringen har skött sig. Vi har också frågat om inställningen till hjälporganisationerna, researrangörerna, kyrkorna, radio, tv och så vidare. En annan intressant uppgift i mätningen gäller hur många i Sverige som är direkt berörda av katastrofen. Det visar sig att 38% eller 2,8 miljoner svenskar har en släkting, arbetskamrat eller nära vän som är drabbad. Hela undersökningen alltså, Katarina, i Agenda special 21.45 här i Etan. Tack för det Lars, det följer vi. Och i morgon bitti ägnas hela Godmorgon Sverige åt ett telefonväkteri där tittarna kan ringa och ställa frågor om katastrofen. Telefonslussen öppnar klockan 6 i morgon bitti och i studion finns psykologer, ansvariga från Utrikesdepartementet, polisen och även representanter för medierna, bland andra SVT:s tittarombudsman Claes Elfsberg. Och med det lämnar vi rapporteringen om följderna av naturkatastrofen. Vi fortsätter utrikes med nyheter i kortet. Attentaten i Irak fortsätter. Bagdads guvernör Ali al-Haidari mördades idag. Han åkte i en konvoj med tre bilar som besköts. Guvernören och sex av hans livvakter sköts ihjäl. Vid ett annat attentat idag dödades minst 10 personer och minst 50 skadades när en bomb i en bil exploderade i Bagdad nära den så kallade gröna zonen. Bomben detonerade vid en polisspärr. Och så här framställs ett påstått attentat. Också i Gaza har det varit en våldsam dag. 7 palestinier sköts ihjäl av den israeliska armén, enligt palestinska uppgifter. Det var en vedergällning för att palestinier i morse besköt mål inne i Israel från en gård i området som ligger norr om staden Gaza. På gården fanns, enligt israeliska uppgifter, ramper för raketuppskjutningar. Nu tillbaka till Sverige och ett svep över landet. Idag meddelade Högsta domstolen att man inte kommer att pröva Knutbymålet på nytt. Domen på livstidsfängelse för Knutbypastorn Helge Fossmo står alltså fast. Helge Fossmo dömdes i slutet av förra året till livstidsfängelse bland annat för anstiftan till mord på sin andra hustru. Personalen på restaurang Universum på Umeå universitet riskerar att få sina löner sänkta med flera tusen kronor i månaden efter att restaurangen fått nya ägare. GN Catering som tagit över driften menar att lönerna för vissa av de anställda som arbetat där en längre tid sprungit iväg. Men hotell- och restaurangfacket anser att företaget är fel ute. Vi hävdar bestämt att man inte kan det, utan här handlar det om människor som har jobbat på restaurang Universum sedan början på 70-talet och givetvis har byggt upp en lön
Jag tycker det är för jävligt. I Göteborg testas just nu nya Italien-tillverkade spårvagnar som om försöket faller väl ut ska bli 40 till antalet och trafikera staden från och med i höst. Investeringen på 20 miljoner kronor per vagn sägs på sikt bli en besparing eftersom de är snåla i drift. Och entusiasterna som fick åka med på den första provturen ger nyvagnen godkänt. Jag tycker gångegenskaperna verkar väldigt bra på vagnen så här långt. Den accelererar bra, mjukt, och man känner ju inte att det är några skakningar och ryckningar i vagnen, utan den går jämnt och fint. Så en titt på Stockholmsbörsen som fortsätter uppåt något. Index steg med 0,7% idag. Både dollarn och euron har blivit dyrare, dollarn hela 9 öre, och marknadsräntorna sjönk marginellt idag. En stor lavin gick i eftermiddags ovanför liftområdet i Åre. Ett 60-tal fjällräddare söker nu genom snömassorna med lavinhundar. Men enligt de första bedömningarna har ingen människa skadats. Per-Erik vet mer om lavinen. Lite grann i alla fall, Katarina. Det är ju ofta så att när man har haft nordvindar som vi har haft nu den senaste tiden med snöbyar, så brukar det på läsidan bygga upp rätt mycket snövallar som då kan ge sig av och skapa de här stora lavinerna. Vi har ett nytt nederbördsområde som närmar sig nu och kommit in över landet, och då ser det väl ändå ut som att i samband med det här så blir det mer sydvindar. Precis bakom återigen nordvindar, men sen kommer nya nederbördsområden så vi återigen kan gå in mot mera sydvindar. I samband med det här nederbördsområdet har det varit regn som har ramlat på rätt så kalla vägbanor, så det har fryst på många håll i de mellersta delarna av Sverige, vilket kan göra det att det fortfarande under natten här kan vara rätt halt. Det här fortsätter att röra sig vidare upp över landet, dra bort ifrån den södra halvan. I samband med det här så kan det i natt blåsa riktigt rejält, framförallt i södra Sverige, kanske upp emot en 20 meter per sekund. Men under morgondagen sen så kommer det här allt mer att avta. Till imorgon då så är det ett nederbördsområde som fortsätter att röra sig långsamt vidare norrut över landet. Och det är väl under dagen framförallt norra Norrland som till och från kan få en del snöfall. Och under närmaste dygnet här så kan det komma någon decimeter ny snö. I övrigt då så är det snöbyar fortfarande som driver in en del i fjälltrakterna. Ser väl inte ut att bli så mycket nederbörd från de här i resten av landet. Så kan det väl ta och bli en ganska klar dag. Men just i de västra delarna av Götaland ganska molnigt, kan tidvis också vara någon enstaka regnskur. Plusgrader i söder, minusgrader i norr. Framåt natten mot torsdagen så är det ett nytt nederbördsområde som drar in över landet. Också det här rör sig norrut över landet. Och under 13-dagen lite lätt snöfall här över norra Norrland. I resten av landet ser det återigen ut som att det blir klart på de allra flesta håll. Katarina. Tack Per-Erik. 702 svenskar är bekräftat saknade efter katastrofen i Asien. Och i natt kommer de första omkomna svenskarna till Arlanda. Nyheter närmast i Aktuellt klockan 21 och rapporter tillbaka 23:15. Tack för ikväll.